Du, oj. Är du... du är jude? Nej, alltså... min pappa släkt är judisk, men mamma är inte jude, så jag är inte det. Vet du vilka intervjuer här? Nu är det bullevodka ljussamling på fredag. Bakar ni många bullar? Ja. Ni gör det? Ja. Jag har bakat igår. Seriöst? Fresh batch. Kan du ta med till samlingen? Är de kosher? Ja. Det är bullevodka ljussamling. Bullevodka djur. Har du läst affischerna? Nej. Hello darkness, my old friend. Men ni fick välja... en av bulle, vodka eller djur, som alltså hela världen består av, alltså bara liksom det. Vodka. Materia är bulle, vodka eller djur. Ja. Bulle. Vodka. Bulle. Den är riktigt svår. Ja. Vodka är ju nice. Ja. Jag skulle nästan ha säga bulle. Det är svårt. Förstå att leva i en enda stor såhär bulle såhär. Vad ska ni välja? Vodka, man har roligast på det viset. Du får inte säga någonting annat. Men jag säger vodka, jag tänker man har roligast i den världen. Nej. Har ni någon bullar? Vem är snyggast i slags? Vad skulle jag ha med? Det är du. Mm. Jag håller med. Anton. Martin. Anton. Eller Martin. Martin. Jag gick på samma skola som innan. Martin. Ja. Martin. Och, Martin. Och, Martin. Och ända sedan jag slutade, jag kan inte sluta tänka på honom. Han har varit i min skalle de senaste 3 åren. Om ni fick ett djur, och så fick ni göra liksom vad ni vill med det djuret. Alltså såhär. Det finns inga lagar som kan stoppa lite. Jag vet vart du är på väg med. Vilket djur och vad hade ni gjort? Jag skulle ta en sköldpadda och så hade jag öppnat skalen och så skulle jag sätta mig under. Skulle väl ta en... Du kan inte bli dömd för någonting. Eller ta en ko och äta den, för det är väl det jag brukar göra. Bra svar. Hoppas inte du blandar med mjölk. Jag vill ha ett bältdjur, typ, och göra ett bält. Jag vill äta murmeldjurs inälvor. Nej men om man äter murmeldjurs inälvor så får man pesten och dör. Det är sant, true story. Googla på det, det är faktiskt sant, det är sant. Det var någon som dog på ett plan av det. Fan vad hemskt. Inte kosher. Inte kosher. Nej, det är inte kosher. Nej. Därför håller man sig undan. Det är min kippa hörni, det är min kippa. Vilket är ert favoritdjur? Jag gillar inte djur. Ja. Vad är ditt bästa mellis? Kanelbullar är väl? Och munkar. Åh, det är så gott! Vem är snyggast i slafs? Martin. Ja, det är Martin. Cornelis. Alltså han har så snygg personlighet. Nej, Cornelis är mitt hjärta. Cornelis är snyggast personlighet. Jag kan tänka mig att Cornelis har såhär snygga. Varför firar folk bullens dag istället för julens dag liksom? För det är ju bullens dag, vodkans dag och julens dag. Det kan vara för att de är vegetarianer eller något. Ja. Man måste ta hand om sina nästor. Nästa. Som det står i Koranen. Hörrni, jag sökte på roliga judiska frågor. Det första som kommer upp är... min judiska historia. Jag känner henne. Och här har vi hennes. Ja. Jag kan inte ha alltså en kippa. Det blir skitseo. Jag är inte alltså jud. Det blir jättekonstigt. Är du antisemit? Men lägg av. Det blir bara konstigt. Det är skitvill att jag ska ha en kippa. Är du antisemit? Det här är ju från... Om jag hade kunnat välja så hade jag ju självklart bytt ut Adam. Bytt ut Odin mot Adam. Men... jag skulle kunna käka hur många bullar som helst. Alltså jag har typ käkat... jag skämtar inte. Välja... ett djur. Vill välja? Som representerar dig, vilket skulle det vara då? Ekorre.
Jag förstår vad du menar. Vem tycker du är fulast i slaps? Ja, men det måste vara du. Det är inte ljus. Oh my god, det är inte ljus! Ska jag göra med det?